Tänk vad som skulle hända fall inte bara en, inte bara två, utan oerhört många människor börjar inse vad Gud egentligen har lagt ner i deras hjärtan. Och om alla de människorna dessutom börjar leva i det syftet, vilken enorm påverkan man kan ha på ett större sammanhang. Jag har en dröm om att Sverige ska bli förändrat, och för att det ska bli förändrat så kräver det många förändrade människor. Hoppas att du vill vara med och anta den utmaningen. Välkommen till Teamträningsskolan hösten 2012.